Jag tycker att fler människor borde intressera sig för The Digital Services Act. Alltså EU:s nya regelverk för hur internet är tänkt att se ut och fungera i EU under de kommande årtiondena. Och där är det alltid någonting på gång och många stora frågor, stora och viktiga principiella frågor som är uppe på bordet. Det som är mest aktuellt just nu, det är att ministerrådet och Europaparlamentets olika utskott håller på att fylla det här nya direktivet, The Digital Services Act, med en massa andra saker, till exempel nätcensur. Den här nätcensuren, den kan delas in i två delar. Dels handlar det om uppladdningsfilter, det vill säga att maskiner ska granska allt vi skriver och lägger upp och visar andra på olika nätplattformar och godkänna detta innan det får lov att publiceras. Det ska alltså finnas datorer som granskar vad vi tillåts säga. Och det där är ju lite anmärkningsvärt. Den andra delen av det här, det handlar om att myndigheter i en medlemsstat ska kunna beordra nedtagning av innehåll och material och sidor även i andra medlemsländer. Alltså en myndighet i Polen, Ungern, Bulgarien, Gud förbjuder Frankrike, kan alltså besluta att ta ner saker som ligger på svenska servrar. Och det är ju också en smula anmärkningsvärt. Således, vill vi ha en framtid där maskiner kontrollerar och godkänner det vi lägger upp på internet innan vi får lov att göra det? Och vill vi ha en framtid där en tjänsteman i Polen kan censurera innehåll på internet som finns på servrar i Sverige? Ja, det är den typen av frågor som avgörs just nu i The Digital Services Act. Håll dig informerad. Följ utvecklingen på 5juli.se. På Twitter heter vi 5 juli. Tack för uppmärksamheten och hjälp gärna till att sprida ordet.